Hej och välkomna till Fun Swedish. Idag är jag här med Bam från Myself. Vi har följt din kanal väldigt länge och vi tycker att du är så bra på svenska. Tack så mycket. Därför undrar jag, kan du säga tre tips på hur man blir så bra på svenska som du? Tre tips, absolut. Det första är att man ska börja från att lära sig svenska alfabet och vokaler. Man ska lära sig vilka är hårda vokaler eller mjuka vokaler. Och sen kan man lära sig alltså läsa barnböcker till exempel. Och då, om det finns ord som man inte riktigt vet hur man uttalar, så kan man alltså söka på nätet eller på ordbok, svensk ordbok. Och då får du höra hur orden uttalas. Det andra är att du ska lyssna mycket. Lyssna jättemycket på ljudbok, poddar, svenska radio eller musik. Titta mycket på svenska filmer eller på YouTube. Titta på kanske Fun Swedish kanal. Och glöm inte att titta med undertexter. Det är jätteviktigt att man kunna höra och läsa samtidigt. Och det sista, prata så mycket svenska som möjligt och ta varje chans du har. Och tro mig, ju mer du tränar, desto bättre på svenska du blir. Så många bra tips. Jag håller med dig 100%. Låt oss veta i kommentarsfältet vad ni tycker, om ni har fler tips för att dela med er till varandra. Tack så jättemycket. Hej då!